Shit, det är för fan... det här. What the hell? What? What the hell? Varför står det så här, opening ceremony starts in 15? Jag är på väg, fan. Och jinx-raketen kommer ju... Den är fet! Den är fet! Forsaken 3000. 3991. Jag ser ordet säkert. Okay. Det här är död, Rick James. Men oj, ska vi köra på den? Stuck iväg. Nej, nej, Lux. Lux, nej. Nej, Rick James. Oj, vad ni är bra. Jag blir lite... Nej. Åh, oh, nice. Ja, jag upphör honom en liten stund. Oops. Låser den. Men det var ju en kvart för... Ja, men vad fan? Nu distraktar du mig. Kolla här, nu dör jag bara. Kolla här, kill. Fan. Kan det på oss? Jag vet inte, det är helt sur. Everyone win. Nej, han blockade min ögon. Oh my god, det var fan helt insane. Hjälpa! Jag kommer komma här. Jag är ju bossen. Nej, inte! Vilken jävla kombo-boss! Ah, fan, jag borde heala sig. Gå här, flasha för att ta den där. Sen bara... Kul, vad snabb han är. Åh, fnicken! Åh, kul, så nära det var! So fucking close. Vilken jävla... Genius mind. Shit. Next level. Nasus. Nazisten. Oh nein. God, now I act so fucking big. Yes, push the cable and secure. Fan, kreppe såna. Easy. Jag fick assist. Easy. Shield, bitch. Jävlar, det var nära. Noppa på sin döda slämt. Yes. Skilda, är du? Oj, sen. Han flashade lite mycket. Måste som... Lassos denna! Det var så jävla fet den där trappen. Shit. Det är den next level och bara... Jävla, han var tvungen att gå så här för att fucking bli. Jävla spankampar då. In your face. Nej!
Jävla bra lag, så bara så jävla bra lag. Did you know that you can sidestep skill shots? Victory! Jag vann. Fan, vad det är tråkigt.